Arla Forum. konsumentkom. Vad bra. Du, jag har lite funderingar på de här mejerikoderna, hur det där funkar. Jag var inne på en affär igår och så tittade jag på grädde och sen fanns det andra märken och ni hade exakt samma kod som andra märken. Och även Krav och vanlig mjölk hade, eller vanlig grädde var det, hade samma kod. Varför har Krav, det var från Arla, varför har Krav och vanlig mjölk samma kod? Då är väl båda Krav eller är båda vanlig mjölk? Nej, alltså den ekologiska mjölkråvaran går ju till samma mejerier där vi har liksom konventionell mjölk. Men det särbehandlas. Dels är det särskilda tankbilar som hämtar den ekologiska mjölken. Och på mejeriet så särhåller man den ekologiska mjölken så att den blandas aldrig med den konventionella. Så det kan komma från samma mejeri eller det kommer från samma mejeri. Men man särhåller ekologiska mjölken. För jag tycker det borde ju inte vara samma kod, men då är det skillnad på Kraven och den andra, men det är samma kod. Ja, alltså på den här, jag vet inte vad det är för kod du har där, men från ett och samma mejeri så har vi ju liksom produktion av både konventionell grädde och ekologisk grädde. Jag tror inte det var grädde du sa. Ja, det var grädde. Ja, men du kan lita på att den ekologiska grädden kommer från en ekologisk mjölkproduktion och har inte blandats med konventionell mjölk. Nej, för jag tänkte om det är samma kod, då är det samma i alla förpackningar, men det är det inte. Koden står ju för mejeriet. Vad är det för kod du har? Vilken kod hänvisar du till? Var det 1042? Kan det vara det? Ja, då är det inte ett Arla mejeri, men... Jo, ja, men det var ett Arla i alla fall. Nu kommer jag inte exakt ihåg. Nej, men det spelar ingen roll. För att även om det är liksom ett Arla mejeri så har vi ju liksom både produktion av ekoprodukter och vanliga produkter på ett och samma mejeri. Men det särhålls. Så du kan ju lita på att köper du en ekologisk produkt så är det ekologisk mjölkråvara och den har inte blandats. Nej, jag var mer intresserad att förstå det här med koderna. För sen så hittade jag en garant och det var samma kod och då var garanten från er då. Så egentligen då. Ja, alltså de egna kedjorna, Axfood i det här fallet då, de lägger ut sin produktion på mejeriföretagen i Sverige för de har ju inga egna mejerier. Nej. Hur funkar det där vart ni tar mjölken ifrån? Är det från era från Arla eller köper man in mjölk från andra ställen om man får slut eller så? Eller hur fungerar det där? Nej, alltså Arla är ju ett bondägt företag så bönderna som äger Arla det är ju de som skickar in mjölken till mejerierna och vi behöver inte ta in mjölk från några andra mer än Arla-bönderna som äger Arla. Men säljer ni mjölk till andra märken än Arla? Ja, alltså vi har ju viss produktion till de olika kedjorna, alltså ICA, Coop, Lidl och Axfood. Ja. Och då tillverkar ju vi deras produkter under deras varumärken enligt på uppdrag av dem. Ja. Okej. Så det funkar. Hur är det? Har ni startat med Bovaer i Sverige? Just nu är det ingen svensk Arlagård som använder Bovaer. Okej, när planerar ni göra det? Inte riktigt klart. Kanske till hösten efter betesperioden. Men det finns inget beslut om det. Okej. Och hur tänker man runt det? Jag tänker i och med allt som har hänt i England och så. Funderar man om eller har man tänkt att genomföra det i Sverige? Det vet jag inte utan det får man ju titta på nu. Så jag vet inte vad beslutet kommer att bli. Jag läste i en artikel om att
vad heter det? Fettsammansättningen, så heter det. Ja. Förändrades när man vad är gick på det här NOP. Det Bovaer alltså. känner jag inte till, så detaljerat kan jag inte. Nej, okej. Nej, för jag tittar igenom en massa studier och funderar över varför man går bara in på hur kossan producerar. Hur mycket kossan producerar, och kossan producerar inte mindre mjölk och då är det bra. Men man säger ingenting om hur mjölken har påverkats eller om den har påverkats. Förutom det att jag faktiskt hittade att enda saken som hände, det var att det förändrades fettsammansättningen. Men det finns då ingenting som säger att var det positivt eller var det negativt och varför skedde det? Jag hittar ingen studie om det. Nej, den känner inte jag igen, för den informationen vi har här är ju att det påverkar ju inte mjölken överhuvudtaget. Så finns det någon studie som ni har? Nej, men Arla har inte gjort några egna studier, utan då får du ju vända dig till företaget som säljer Bovaer för att få mer detaljer kring det. Men ni har ju ett samarbete med DSM. Ja, DSM är ju företaget som tar fram, alltså tillverkar och säljer produkten. Och de studerar ju det här. De säger att tanken är att man ska använda det här på alla idisslare. Vad tänker ni om det? Jag kan inte svara på det, jag vet inte. Okej, men du vet om att de planerade till alla idisslare och att det ska funka på alla idisslare? Ja, alltså för vår del, och Arla jobbar ju liksom bara med mjölkkor, så att det är ju inte riktigt. Men jag vet inte vad Arla ska tycka eller säga om det. Det är ju Arla som anser att den här metanreduktionen är så viktig så att man vill använda Bovaer-kossor. För det är ju ändå något som ni bestämmer. Det är ju inte alla mejerier som vill ha kossor som går på Bovaer. Nej, alltså varje enskild bonde, oavsett om det är en Arla-bonde eller inte, bestämmer ju själv vilket foder man ger till korna, så länge fodret eller fodertillsatsen är godkänd. Så det kan ju Arla som företag egentligen inte bestämma. Men Arla ägs ju av bönderna, så det här är ju ett gemensamt beslut av ägarna, bönderna, att man ska titta på och eventuellt använda det här. Vad jag hör så är bönderna väldigt glada över att människor reagerar på det här, för de vill inte ha på det här. Det är nog blandat. Bönderna tycker nog olika om det här. Det är både ris och ros. Vad tänker du runt att Krav kräver ju att man inte får använda tillsatser som till exempel Bovaer. Men vad jag tycker och vad jag tänker. Ja, vad tänker Arla? Det är väl det som är intressant. Du får gärna säga vad du tycker. Nej, det var det jag skulle komma till, att det är ju inte väsentligt vad jag tycker och tänker. Nej, men jag pratar med dig som representant för Arla. Ja, precis. Nej, men alltså Arla, om du har varit inne på vårt frågeforum på arla.se så har vi information om Bovaer och hur Arla ställer sig till det. Så där kan du läsa om det. Jag är ju väldigt insatt. Jag är insatt och Arla är ett vinstdrivande företag, precis som DSM, som faktiskt är ett börsmarknads... ligger på börsen, så det handlar ju om pengar, att man vill att det här ska genomföras. De har legat på börsen sedan 1902. Står det på er sida? Vilket företag har legat på börsen? DSM. Jaha, ja, okej. Men vet du, det är fler som ringer och jag ser att kön växer här. Är det någon mer konkret fråga som du har som jag kan hjälpa dig med? Ja, ska vi se. Nej, men jag tror att jag fick svar på mina frågor. Du ska ha tack.
Ja, men tack själv. Ja. Hej. Hej. Jag vet inte vad jag hade förväntat mig. Kanske fått några svar. Men då vet vi att det finns inga gårdar i Sverige som använder Bovaer idag. Och det är först till hösten. Men för Guds skull, ta inte och köp Arla, mjölk, smör, yoghurt eller någonting. För att då kommer de ju genomföra det. Så det är ändå positivt. Men köp inte Arla. Det är en ren principsak. Det är etik. De har ingen etik och då ska de inte ha våra pengar. Så mejerikoderna där då. Jag måste lyssna igen på vad hon sa. Men jag hade 3 gräddpaket. Samma kod. Vare sig det var Krav eller inte. Eller ett annat företag som i det här fallet Garant. Men då säger hon då att det kan komma från samma mejeri, kan de både ha ekologiskt och vanlig mjölk då. Ja, lite tillitsproblem alltså, men ja, då, vi får väl hoppas att det stämmer då. Men Men i alla fall, jag har gått igenom en del studier och det går bara ut på att mäta om kossan producerar lika mycket som tidigare. Inte om mjölken är bra eller om det är någon annat som händer med mjölken. Och det är definitivt ingenting som spårar något i mjölken att finns det här ämnet i mjölken. Det kollas inte. Och hur påverkar den nya mjölken människan? Det är svårt att hitta studier för att det inte är det de vill ha i studierna. De frågar inte efter sådana saker i studierna. Utan bara, kan vi få ut lika mycket mjölk och kan vi sälja vårt Bovaer? Det här företaget DSM som gör det här Bovaer är ju alltså ett börsföretag. Det är alltså folk som vill tjäna pengar. Follow the money. Ja. Ja. Får se vem man skulle prata med för att egentligen få svar på sina frågor. För att det här var väldigt ytligt. Jag kan betydligt mycket mer än henne. Men vill inte gå på för hårt för att då kanske hon backar. Ja, men ja, vi fortsätter och granskar Bovaer, Arla och alla dessa mejerier som faktiskt använder Bovaer. Vet du vad, att när jag tittade på hyllan över smör och Bregott och sådana saker, så var halva avdelningen Ovalio och Arla och andra var växtbaserad. Jag har fasen inte sett det tidigare. Och så såg jag det här Tine-smöret. Det är från Norge. Tydligen inte bra. Jag har inte kollat upp det. Men ja, jag ska göra det. Så det fanns ett smörpaket. Eller ja, som man har på smörgås. Ett enda. På hela gången. Men. Vi fortsätter bojkotta Bovaer, Arla och alla andra företag. Ring dem och klaga och var skitjobbig helt enkelt. Det är så man får förändringar i samhället. Ha det gott!